Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by. If you smile through your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile. What's the use of crying? You see that life is still worthwhile if you just smile. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness, although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Då säger vi varmt välkomna till källaren, Victoria Tolstoy och Christer Jonsson. Tackar, tackar. Tack så mycket. Trevligt att ha er här. Så mysigt. Ja, visst är det. Ett ställe du har. Visst har jag ett ställe. Ja, du har ett ställe. Jag är skitstolt över det här stället. Förstår det. Som jag har pillrat, och, eller Erik och jag har pillrat och dragit sladdar och grejat och donat här. Det är så kul. Smile var det där. En favorit. Chaplin. Ja, behövs i dessa tider. Ja. Letade du text på ett ställe där? Ja, det gjorde jag. Jag försökte hitta svar uppe i himlen där, och det kom så småningom. Men det blev liksom... Ja. Ja, så fint att ha er här. Du är ju gammal Uppsalabo. Vi befinner oss i Uppsala. Jo. Det är jag, ju. Ja, född i Sigtuna, men sen sedermera flyttat till Uppsala när jag började i femte klass. Och sen så har det blivit Stockholm, och så nu är det Malmö. Ja, precis. Christer också, Malmö. Ja, men precis. Mm, mm. Så jag har tagit upp er hit bara för att vara med i källaren. Ja, jajamän. Fantastiskt, ja. Hörde du, den här pandemin, det går inte att komma undan den. Nu är den väl kanske i princip över, men hur har du och ni haft det? Och
Både och. Det har ju varit bra på ett sätt, just att man har fått vara hemma med sina barn och träffa dem. Men det är väl måttligt bra, ärligt talat. Ja, det är bra ett tag. Sen var det ju liksom, nu får det vara slut på det här. Då längtar man ju ut. I min stora research så läste jag i en artikel i Expressen att du tyckte att det var ganska skit med den här pandemin. Där var det liksom, men alla jobb försvann ju liksom, allting som... Ja, det var ju fruktansvärt. Ja. Alltså, det var ju, jag försöker hitta det positiva. Det är lätt att göra det så här efteråt, så hittar man. Men det var väl kanske någonting som var bra med det, men det var ju inte, alltså det var ju vi. Ja. Massor med inbokade jobb som ställdes in. Ja, alltihop. Ja, det var ju tomt från en dag till en annan. Men har det börjat liksom lossna nu då? Ja, nu börjar det lossna. Jag är ju här! Ja, för att det kanske inte är det största jobbet du har haft. Ja, men gud ja, det har lossnat. Det har varit alla möjliga konserter nu senaste veckorna här och fortsätter framåt. Så att det känns som att det är bra. Och du är ju mycket utomlands. Var är du mest? Jag är mest i Tyskland. Är det så? Ja. Mitt skivbolag är tyskt och min manager är tysk. Och allt utgår liksom därifrån. Så det är liksom Tyskland och runt omkring. Just där. Ja. Och igår berättade du att du var på en fin minneskonsert på Rival för Svante Thuresson. Ja. Det var... Som du jobbade massor med. Ja, 20 år ungefär. Ja. Så att vi var ju... Ja. Jag undrar om jag inte har ett kort klipp här. Titta får du se här. Oj. Vilket år är det? 16 kanske? Ja, kanske. Jag har stulit det från God kväll. Jag var med så jävla länge i programmet God kväll, så de kan gott få bjuda på det, tycker jag. Det tycker jag. Men gud, så fint. Ja, och du har jobbat med massor med folk, med liksom mycket av de här gamla gubbarna. Storheterna. Gubbarna, Putte Wickman och Dompan och det här gänget. Ja. Ja. Det var ju den bästa skola jag kunde få, att träffa de gubbarna. Var det så? Ja, verkligen. Jag har inte någon musikalisk utbildning så att de blev ju liksom mina musikgubbar, lärare. Hur gled du liksom, hur startade det då? Min pappa spelar ju jazzmusiker och spelar piano, så att jag har växt upp med musik hemma. Just det. Och sen kände han alla de här, Sture Åkerberg, Gösta Rundqvist, Bosse Broberg, Björn Sjödin, ja, jag kan nämna massor, som jag fick spela med när jag var liksom 16-17 år. Så att då blev det liksom att jag kom igång och fick den erfarenheten direkt istället på scenen. Men man kan ju inte säga att du är obildad direkt. Nej, alltså, det är ju inte. Synnerligen välskolad. Ja, det är ju. Av verkligen. Min kära gubbarna med. Och fader. Ja. Du har fått, jag läste lite snabbt olika recensioner. Hennes röst är förmodligen den mest briljanta av alla skandinaviska sångerskor. Det låter helt osannolikt. Ja, men känner du igen citatet? Nej. Du gör inte det? Nej, men det var fint. Känner du igen det här citatet då? Det här är inte en recensent. Victoria är helt enkelt en extraordinärt begåvad kvinna med en nästan skrämmande instinkt för olika stilar och lägen. Oavsett vad hon tar på sig så spikar hon direkt. Det är jag som... Vad jag tar på mig, ja. Men det låter ju vara fantastiskt. Vem har sagt det? Ingen aning. Det har den här figuren gjort, förstår. Är det Nisse som... Tänkte faktiskt det. Aha. Vad är det där för klipp då? Så säger han om det. Det är från Shanghai, tror jag. Något konstigt. Vad snäll han är, Nils. Ja, eller han kanske helt enkelt bara är sanningshändig. Vad vet man? Ja. Ja, vad fint. Vad var det därifrån? Jag tror att det är någonstans i Asien, faktiskt. Ja, 100 år sedan. Ja. Ja, vad kul. Och vad har du på gång nu och framöver? Och vad var det som ställdes in och vad händer? Jag kommer ju då direkt att tänka på att vi ska ju åka lite norrut i februari. Det ska vi. Vi ska på en turné med mitt band. I februari. Sollefteå. Är det sant? Östersund. Ska ni till Sollefteå? De ska till Sollefteå. Ja. Missa inte det, kamrater. Det är min gamla hemstad. Vad kul. Ja. Så det är väl det stora. Så, förlåt, jag var till mig trots det här. Ja, det förstår jag. Det är Sollefteå, vi också. Östersund. Vad sa du mera? Örnsköldsvik. Övik. Övik. Då har jag, måste jag visa att hela jag även den här gången har Modo Docksta Slippers idag. Din pappa var jazzmusiker och din morfars farfar, det går inte att komma ifrån, det var Leo Tolstoj, om någon undrar. Korrekt. Ja.
Det är på riktigt. Ja, har du släkt kvar i Ryssland, men du är inte där och springer? Nej, jag är inte där och springer. Jag sprang där mycket förr. Eller, gjorde det? Gjorde jag väl inte, men jag har varit där ett par gånger. Ja. I Moskva och på museet och Jasna Poljana där han var född och allt det här. Jag har liksom gått igenom den rutten. Och gjort några spelningar där också. Men nu var det länge sedan. Svårt med Ryssland, tror jag. Ja, men jag förstår. Men du har spelat där? Ja, oja. Oh ja. Ja. Ja, vad kul. Ja. Otroligt fint att ha er här i källaren. Och en låt till ska vi få. Vad blir det? Ja, det blir en blues-raffinerad sak. In the dark. Precis. Då kommer vi att få höra Christer Jonsson excellera. Ja, det vet var jag så för säker. Att jag har hört när de repade det här alldeles nyss. Tusen tack för att ni kom. Då tack. Får vi avsluta med Victoria Tolstoy och Christer Jonsson med In the Dark. Varsågoda! In the dark there's just you and I, not a sound. There's not one sign, just the beat of my poor heart, of my poor heart, in the dark. Get such a thrill when he presses his fingertips up on my lips, and he begs me, please, please, please keep still. Oh, keep still in the dark. Find romance in the dark.
dark. Thank you.